Vi ska samtala om hur det gick till när konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning, CRPD, fick en artikel som särskilt lyfter kvinnor med funktionsnedsättning. Och det ska vi göra tillsammans med Kicki Nordström som deltog i förhandlingarna som representant för World Blind Union och som också är en av de som har skrivit flera texter till konventionen. Och med Charlotta Göller som var med under förhandlingarna genom Dövblindas och Hörselskadades Världsfederationer. Jag heter Maria Johansson och är projektledare för Inget om oss utan oss. Kvinnor med funktionsnedsättning nämns i konventionens inledning i paragraf Q. Inledningen är dock inte juridiskt bindande. Kvinnor med funktionsnedsättning finns också med i de allmänna principerna för konventionen, artikel 3, och i en egen artikel, nummer 6. Och de här texterna som jag har nämnt nu, de finns publicerade i anslutning till det här filmklippet. När konventionen skulle förhandlas fram så fanns redan från början jämställdhet med som en gemensam utgångspunkt för hela arbetet. Kicki, varför var det viktigt? Ja, men under hela 90-talet, 1990-talet och före dess så var ju kvinnorörelsen allmänt väldigt stark. Och kvinnor kände sig diskriminerade med all rätt. Annat sånt där som vi alla känner till och som fortfarande existerar. Och det är klart att kvinnor med funktionshinder är ju inget undantag. Vi kunde ju se i våra organisationer att de som satt i ledningarna var ju oftast män. Det var sällan att det var kvinnor med de funktionsnedsättningar som organisationen representerade som fanns i ledningarna. Kvinnorna är dubbelt diskriminerade helt enkelt. Och du säger att det här var självklart att det skulle vara med från början. Men det blev ju ändå så att när konventionen och de olika artiklarna och texterna började ta form så visade det sig att det nog ändå inte var så självklart för alla med en specifik artikel om just kvinnors rättigheter. Vill du berätta lite mer om hur det var när de diskussionerna dök upp och vilka argument som användes mot en specifik artikel? Ja, det där är ju jättesvårt. Alltså, redan när vi började diskutera en artikel om kvinnor och en artikel om barn, då hände det ingenting speciellt. Men barnartikeln, den var ju absolut ingen som protesterade mot någonsin, utan vi skrev ju utifrån barnkonventionen eller formulerade oss utifrån barnkonventionens anda. Vi skulle ju inte riva upp någonting eller försvaga någonting annat, utan snarare tvärtom. Nej, men när vi kom sen då till kvinnor, det är mig fortfarande vad det var som bråkade, men Sverige och en del andra EU-länder ville inte ha en artikel om kvinnor. Och redan från början så sa man det att det kan ju störa kvinnokonventionen. Men det kan det väl inte göra, för att i barnkonventionen finns det ju en artikel om barn med funktionsnedsättningar, och den artikeln vi hade skrivit störde ju inte. Varför? I kvinnokommissionen finns det ju ingenting om kvinnor med funktionsnedsättningar. Utan tvärtom, då skulle ju då en sån här artikel i den här konventionen stärka kvinnokonventionen, ansåg ju vi. Och vi kom all jag satt än idag vet jag inte varför. Man hade sånt motstånd. Man mobiliserade från svensk sida riktigt att inte ha med en artikel. Man bjöd in olika alltså NGOs, alltså organisationer som hade svensk bakgrund då, till olika möten för att tala om att vi inte skulle ha någon artikel. Och där hade man bestämt att nu ska vi inte ha någon artikel, så då skulle jag ge mig, trodde de. Men så vart det ju inte. Du sa att det var bland annat Sverige. Var det något mer land som motsätter sig det här?
Ja, England framför allt var det. Det var några flera länder i början, men de gav upp så småningom för argumenten var ju så starka från vår sida. Det var ju oftast, det märkliga var ju att det var ju kvinnor som motsatte sig den här paragrafen. Alltså de manliga förhandlarna ifrån de olika länderna då, de hade ingenting att invända egentligen. Samtalade du med svenska regeringsrepresentanterna om det här? Jajamensan, oh ja, vi pratade många gånger. De kallade ju framförallt in mig också för diskussion och skulle tillrättavisa mig. Om jag har förstått så var det här en diskussion och en fråga som pågick under en lång tid, alltså ungefär andra halvan av den här 4,5 år långa förhandlingsprocessen. Ungefär halva den tiden fanns den här frågan på dagordningen och du jobbade jättemycket med den. Men kvinnofrågan var ju väldigt viktig för mig i alla fall personligen och för de som jag pratade med. Och, vi hade ju, nej, den har pågått hela tiden och den var, i och med att frågan var så levande, i och med att den ständigt kom upp på förhandlingarna, så blev den ju aktuell varje gång. Ja, för Och det träffades 2 gånger per år, eller 2 gånger per år träffades vi, hur? ja just det. Ja. Men vi hade ju, vi då från NGO-sidan som jag tillhörde, alltså icke-statliga organisationer utan alltså frivilligorganisationerna. Vi hade ju förhandlingar hela tiden över internet, hela tiden. Skrev ju texter och hade kontakt med både delegater och andra NGOs. Det var ett ständigt flöde. Julafton, nyårsafton. Jag minns precis att de ropade på mig när, på nyårsafton att nu får du sluta för nu är klockan snart 12. Jag kan tänka mig det. Ja. Lotta, du var ju också på plats i FN under förhandlingarna. Och även om du inte deltog specifikt i just de här samtalen om en speciell artikel om kvinnors rättigheter så vet jag ju att du följde ju de här debatterna och läste texterna och samtalade med andra som fanns på plats. Hur minns du just den här frågan? Ja, framförallt minns jag ju Kiki som drev det här arbetet och drev den arbetsgrupp som formades för att ta fram förslag till texter och lobba, som du säger, Kiki. Jag fanns ju med i kulisserna med Dövblindas Världsfederation. Och jag minns arbetet inom civilsamhället som var på plats. Och det var organiserat i det som kallades för International Disability Caucus. Och det var ett 60-tal organisationer, både funktionshinderorganisationer och andra. Och den leddes av den internationella funktionshinderrörelsen genom International Disability Alliance, IDA. Och Kiki var en av förgrundsfigurerna. Och det var fantastiskt att se det här intensiva, enorma arbetet som gjordes under förhandlingarna och mellan förhandlingarna. Morgon, lunch, nätter, möten överallt, hela tiden. Och en enorm effektivitet och kunskap. Ibland var det ganska stormiga möten och konflikter inom gruppen, men till slut så nådde man alltid konsensus. Och det var den bärande principen inom den här gruppen för att kunna gå vidare med någonting. Och det var en av anledningarna till att funktionshinderrörelsen och det bredare civilsamhällets arbete var så framgångsrikt under förhandlingarna. Man nöjde sig inte förrän man kom överens och kunde föra en gemensam talan. Så intressant att lyssna till era målande beskrivningar av hur det gick till. Och sen så kom ju sluttampen. Jag har förstått att den allra sista dagen så skulle först ad hoc-kommittén enas och fastställa sitt förslag till konvention och sen direkt
så skulle det här förslaget då presenteras för generalförsamlingen som skulle ta beslut om den. Vill du berätta, Kiki, om den dagen och hur det gick till, eller hur det gick också då med just artikeln om kvinnor med funktionsnedsättning? Alltså, vi var ju helt överens inom International Disability Caucus att vi, den här artikeln ska vi ha, den ska vi också slåss för, självklart. Och vi hade ju redan då ringat in så många av våra stöttande länder och regioner att det var ju bara egentligen Sverige och England som stack ut. Så vi var inte särskilt oroliga för den artikeln då, när vi närmade oss sista dagen. Det var vi inte. När vi då inne i ad hoc-kommittén då klargjorde ju både Sverige och England att de tänkte reservera sig mot artikel 6 om kvinnor. Sen så bytte vi rum helt enkelt och alla länderna bytte skepnad i form av att kalla sig för generalförsamlingens delegater istället för ad hoc-kommitténs delegater. Och sen så ställde ju ordförande då frågan om man skulle kunna anta, om FN kunde anta den här konventionen i sin helhet eller om det fanns då reservationer. Och då reserverade sig inte Sverige och inte England och ingen annan heller mot artikel 6. Det är ju ingen katastrof. När det gäller artikel 6. Ja. Och det arbetet. Ja, det var det. Det var roligt. Och sen var det dags att hålla tal. Ja, jag gjorde ju det. Jag höll ett tal och så, då byggde jag det där på att we had a dream, ungefär som på Martin Luther King hade, we had a dream. Och sen så berättade jag då om de gånger, två gånger tidigare har det varit försök att få en konvention. Så började folk applådera och du förstod faktiskt inte varför. Ja, det var ju det att jag kände mig ju väldigt, väldigt generad när folk började applådera och så ställde de sig upp och fortsatte applådera. Jag visste inte varför de stod upp. Jag kände mig så jättegenerad för jag tyckte inte att det har varit så märkvärdigt det jag gjort. Absolut inte. Jag är inte den enda som tycker. Nej, men jag tycker det fortfarande. Man gör så gott man kan, va? Och det gjorde jag också och alla andra med. Och sen blev det fest på kvällen. Så blev det fest, ja. Sydkoreas ambassad var det. Och de hade dukat upp med allt med. Och herregud, vilken fest. Fantastiskt. Och sen så Lex Grandia, våran kära vän som inte nu finns med oss längre. Från Världsdövblindfederationen. Spelade piano som en gud. Ja, verkligen. Och vi dansade och vi sjöng. Ja, det var fantastiskt. Ett minne för livet faktiskt. Vilket underbart minne. Och så fint att vi har fått ta del av vad ni har att berätta från förhandlingarna, Kiki och Lotta. Och specifikt då när det gäller just tillkomsten av artikel 6 om kvinnor med funktionsnedsättning och rättigheter för kvinnor med funktionsnedsättning. Tack. Mm.